Moskva erkänner nedskjutningen av DC-3:an var ett grovt brott mot folkrätten och skedde utan förvarning över internationellt vatten. I rapportstudio anhörig till den dödade besättningen som Sovjet nu kondolerar. God afton, fler nyheter i rapport. Kidnapparna i Libanon friger anglikanska kyrkans sändebud Terry Waite och ytterligare en ur gisslan. Skandal tycker finansminister Anne Wibble om de generösa pensionsavtalen för kommunala chefer. Centern skärper tonen och vill riva upp skatteuppgörelsen som ger sänkningar till höginkomsttagarna. Mysteriet med den försvunna svenska DC-3:an är alltså löst efter 39 år. Idag lämnade det sovjetiska försvarsdepartementet beskedet att planet sköts ner över internationellt vatten och handlingen var en grov kränkning av folkrätten, heter det i meddelandet. Sovjet tar idag på sig hela skulden för nedskjutningen av DC-3:an. I en för Sovjet unik ursäkt beskriver den sovjetiske försvarsministern Shaposhnikov attacken som ett brott mot internationell lag. Försvarsministern framför sitt djupaste beklagande till Sverige och till de dödade svenskarnas familjer. Att sanningen idag kommer fram är resultatet av att den nya regimen som tillträdde efter kuppförsöket i augusti beslutat om större öppenhet och nu publicerar uppgifter från tidigare hemligstämplade källor. Den mycket spända situationen i Baltikum i juni 1952 är en del av förklaringen till att DC-3:an skjuts ner av ett sovjetiskt plan över internationellt vatten, enligt försvarsministeriet här i Moskva. Det kalla kriget var då som mest kyligt, heter det i dagens officiella meddelande, där det också framhålls att svenska myndigheter idag, drygt 39 år efteråt, fått samtliga detaljer om nedskjutningen. Peter Löfgrens rapport i Moskva. Att Sovjetunionen nu efter decennier av förnekande officiellt tar på sig skulden i denna fråga, det innebär enligt min mening att det finns något av en ny anda i våra relationer. Jag har framfört till den sovjetiska regeringen vår stora uppskattning av den öppenhet som nu visats från deras sida i den här frågan. Det är enligt min mening genom modet att ta itu med det problem som belastat våra relationer i det förflutna som vi också skapar en god grund för att gå vidare i framtiden. Så faller uppgifterna på plats. DC-3:ans färdplan för den 13 juni 1952, det sovjetiska luftförsvarets skiss över DC-3:ans rörelser över internationellt vatten och MiG-15-planets kurs mot målet. En grov kränkning av folkrätten, säger Moskva om attacken mot den obeväpnade DC-3:an. Detta är den officiella sovjetiska bilden. Klockan 12.15 fångar en radaranläggning i Ventspils in ett luftmål 90 km ut över Östersjön. En halvtimme senare lyfter en MiG-15. Pilot kapten G.I. Osinski. Klockan 12.58 får han order att söka upp och anfalla målet. Orden kommer från överste Fjodor Shinkarenko, chef för Baltiska områdets trupper. 13.14 får MiG-15 kontakt med DC-3:an. Minuten efter kommer skjutorden. Planen befinner sig öster om Fårö. Kapten Osinski dyker mot målet. Första salvan, skjuten från 800 meter, går under. Nästa salva, skjuten från 500-600 meter, träffar. DC-3:ans vänstra motor börjar brinna. Landningsstället fälls ut. På 6000 meters höjd lämnar en fallskärmshoppare planet. DC-3:an är helt övertänd och börjar sjunka brant. På 4000 meter anfalls hon på nytt innan hon försvinner i moln. Sedan är hon borta. En splitterskadad livflotte är enda spåret. Men nu ska försvaret börja leta igen. Det är en systematisk avsökning av punkter som vi kan tro är mera sanningsenliga än andra att söka i. Har ni någon sån punkt idag som verkar mer trolig än någon annan? Ja, jag tycker det. Dels så har vi oljefläck som vi inte kan bortse ifrån att vi måste undersöka. Och dels har vi den ny framräknad position med hänsyn till livbåtens drift som vi har fått gjord av SMHI. Den också naturligtvis denna position där beskjutning skedde i närheten av den.